Fågelby gård strax utanför Tumba är en av Sveriges vackraste folkparker. Den uppfördes i början av 1900-talet av telefonfabrikören Lars Magnus Eriksson och övergick 1975 till Botkyrka kommun. Området har historiska riksintressen med höga naturvärden. Här bosatte sig människor redan på bronsåldern och eftersom marken var bördig stannade man kvar. Än idag finns här betesdjur och stora åkrar och människor kommer hit för att koppla av, leka med barnen, se på djuren och rida. Vi åkte dit och frågade besökarna varför de åkte till Hågelbyparken. Öppet, all yta liksom. Man kan springa runt och man kan kolla på djuren och mata ankerna och på sommaren har de där bilarna som man kan åka i och sådär. Så det är mycket man kan göra här. Djuren? Ja, hästarna. Ja, för det är skön natur här, det är bra plats och det är mycket att göra här och barnen gillar det här området så det. Ja, precis. Med barnen, alltså med familjen så här. Trafikleken, mina två killar. Vi brukar vi fika, så går vi lite och ja, men det är fint här liksom. Men lugn och ro i all ära. Det finns storskaliga planer för Hågelby. Här vill kommunen bygga en stor familjepark med vattenland, stugbyar, husvagnscamping, sagopark, parkeringsplatser och en massa nya affärer. Planerna är så gott som klara. Nu saknas bara ett godkännande från kommunfullmäktige och bygget kan sätta igång. Men vad kommer det här projektet att betyda för Botkyrkas invånare? Vi vänder oss till kommunstyrelsens ordförande Katarina Berggren och idégrundaren själv, Gröna Lunds förre ägare John Lindgren, som ligger bakom projektet. De ber oss skicka över våra frågor så lovar de att återkomma. En vecka senare får vi ett möte med Katarina Berggren på kommunen. Men från John Lindgren är det tyst. Vi är intresserade av att vara med och förverkliga en familjepark, för Hågelby är en av de trevligaste mötesplatserna faktiskt i hela Stockholmsregionen. Och då för ett antal år sedan när det kom en intressent som var intresserad av att utveckla familjeparksidén, så kände vi att oj, det här är superintressant för oss. Sen kan parken bli tillgänglig på ett annat sätt än tidigare. Inte minst de områdena som ligger i nära anslutning till parken. Det vill säga naturreservatet, som ju alldeles för få invånare känner till och använder idag. Så tillgängligheten kommer att bli bättre. Och sen är det också ett bra sätt för oss i Botkyrka att stärka hemkänslan. Och vi ska jobba för att det här ska bli någonting som Botkyrkaborna ska känna stolthet över. Att det ska bli en grön och klimatsmart familjepark. Det låter ju utan tvekan bra. Känner besökarna till de här planerna och vad tycker de? Jag läste en artikel om den i tidningen och läste att det skulle bli som en nöjespark och med djur och man kunde till och med sova över, tror jag, och det var stugor och sådär, tror jag, som man kunde hyra. Nej, jag tycker det låter hemskt. Det gör det ju. Det blir bättre så här. Nej, det är lite mycket helt enkelt, tycker jag. Det blir bara liksom, jag vet inte, det passar inte in här. Ja, det låter väl bra, men det beror ju helt på hur man, alltså hur man förvaltar det. För den här parken tycker jag är fin som den är. Och sen om den blir större och sådär, det är väl bra. Men om det är vattenland och sådana där grejer, jag vet inte. Det känns kanske inte riktigt som att det passar ihop. Ja, min första reaktion var väl, eller spontana reaktion var väl att jag tycker det känns lite onödigt. Jag tycker det är fint som det är och det behöver inte vara mer än så här. Egentligen. Sen vet inte jag vad det är för typ av park de planerar, om det är någon tivoli eller om det är liksom utbyggnad av det som är bra här. Men jag tycker det finns som det. Jag tror att det blir jättebra, för det här blir ännu större, så kommer man mer här och sen kan man, alltså det blir mer aktiviteter här på det här området, så kommer man mer folk brukar kommer bli mer här. Så hela tiden blir det bättre och bättre. Och sen istället man åker till Skara som är land som är 3 timmar härifrån, eller lite mer, så kommer man på 5 minuter hit. Det finns inget positivt? Inte som jag ser det. Arbetstillfällen?
Kanske, men jag tror inte att de är så många så att det finns nog att skapa på andra ställen i så fall. De flesta vi pratar med verkar inte ha koll på vad den planerade familjeparken kommer att innebära för området kring Hågelby. Flera är tveksamma till om det är bra. Men det måste ju finnas ett bra skäl för att driva igenom ett sånt här projekt. Vi ringer idégrundaren och investeraren John Lindgren igen. Men än en gång får vi inget svar. Men det är ändå kommunen som är ytterst ansvarig. Så vad säger kommunordförande Katarina Berggren? Vad kommer parken att innebära för Botkyrka? Dels kommer det innebära väldigt många nya jobb. Inte minst för ungdomar. Både när man ska bygga ut parken men sen också när familjeparken skulle kunna öppna. Det är svårt att veta exakt hur många arbetstillfällen som skapas. Men ungefär 1000 är bedömningen i dagsläget att det skulle innebära. Men det där är lite osäkert. Men det skulle bli en av de större eller största arbetsplatserna i Botkyrka. Det skulle vara både årsarbetare och säsongsarbetare. Så totalt 1000 arbetstillfällen cirka. Men det är verkligen cirka. Men det skulle vara både tillfälliga och fasta jobb. Per år? Ja, just det. Hur många av dem skulle vara helårsarbeten? Året runt arbeten? Ja, det är nog väldigt svårt att säga just nu. Det finns nog kanske en uppskattning på det, men det hänger väldigt mycket ihop med vilken typ av verksamheter som kommer kunna bli verklighet på området. Och sagoparken som ju planeras för ligger ju lite längre fram i tiden och så. Så att det kanske handlar om några 100 heltidsjobb. Men det stora flertalet blir nog säsongsarbeten. Och tänker man sig att det kommer kanske uppemot 1 miljon besökare till familjeparken, så kommer ju de vara intresserade av att handla mat i våra matvaruaffärer, handla andra saker i butiker och äta på andra restauranger och så som ligger utanför just själva familjeparken. Och förhoppningsvis också kunna besöka andra delar av kommunen och så. Så att det finns många. Mycket som talar för att det här ger ringar på vattnet. Ja, att skapa jobb är ju viktigt. Särskilt eftersom Botkyrka är en av kommunerna i Sverige med högst ungdomsarbetslöshet. Men för att skapa 1000 jobb måste uppemot 1 miljon personer besöka parken varje år. Det låter mycket. Hur har det gått för andra familjeparker egentligen? Låt oss anta att det är möjligt att familjeparken i Hågelby kan bli lika stor som Gröna Lund. Antalet besökare skulle då vara 10 gånger större än antalet invånare i Botkyrka. För att kunna ta emot dem krävs det en omfattande utbyggnad av infrastruktur. Vägar, kollektivtrafik, parkeringsplatser, sophantering, elförsörjning och så vidare. Det blir en stor omställning för kommunen som kommer att bli dyr. Enbart kostnaden för att flytta stallet som ligger på området idag kan uppgå till 150 miljoner kronor. Före detta Gröna Lundägaren John Lindgren bidrar med 35 miljoner till projektet. Vi mejlar honom för att se hur han tror att det här ska gå ihop. Inte heller den här gången får vi något svar, så vi ringer igen. Men det är fortfarande tyst från entreprenören. Vi talar med Naturskyddsföreningens ordförande Mikael Karlsson och arkeologen och hedersdoktorn Sven-Gunnar Broström för att ta reda på hur bygget kommer att påverka naturen och fornlämningarna i området. Nu pratar vi om Stockholmsområdet som ju är en väldigt urban miljö, och det betyder att alla gröna områden som finns, de gröna kilarna som är världsunika för Stockholm, de behöver skyddas helt och hållet som läget är. Tycker också det är viktigt att alla gröna ytor som finns, särskilt den produktiva marken, sparas. Det finns ökade behov i världen för produktion av mat, av fibrer,
för energiändamål. Och det här landskapet, ett historiskt landskap, ett kulturlandskap, innehåller också en lång rad värdefulla ekträd som är viktiga för biologiska mångfalden, där vi faktiskt har kris i ekosystemen. Så att på en lång rad punkter så behöver det här området skyddas. Hågelby är bara en del av riksintresset. Men just Hågelby, där finns fornlämningar från 3000 år kan man säga, på samma ställe. Därför just den biten är väldigt värdefull. Det finns bronsålder, järnålder, vikingatid och medeltid och nutid på samma ställe. Det finns ju både gravar och boplatser, hällristningar, runstenar, gamla vägar. Och även den nya Hågelbyparken där med Ellen Erikssons anläggningar ingår också i riksintresset. Så att det är väldigt mångsidigt intresse på just Hågelbypartiet här. Så att det som planeras att byggas nu, det görs ju på områden där vi ska värna om de här värdena som du precis beskriver. Och både kulturella och ekologiska värdena är ju väldigt, väldigt stor vikt i området. Så vår intention är ju att det här ska bli en grön familjepark på olika sätt. Det är alltså här, i en av våra världsunika gröna kilar, som parken kommer att byggas. Bornsjökilen i Botkyrka är en av 10 gröna kilar som finns i Stockholms län. En grön kil är ett grönområde som ligger i en tätort. Det är också en viktig biologisk spridningskorridor, det vill säga att här har växter, insekter och djur en fristad mitt i stan. En fristad som även människor har mycket nytta av. Kilarna dämpar trafikbuller och renar luften från damm. Men vad händer om man bygger en familjepark i den här kilen? Om det blir som ni önskar, cirka 1 miljon besökare per år, kommer inte koldioxiden och luftföroreningarna då öka i det här området? Vi hoppas ju att människor ska åka dit kollektivt. Och det är därför det är så viktigt med de samtal vi har med SL, så att det kan bli ännu fler bussar som går där. Och att det på sikt också kan bli den här spårbundna trafiken mellan Alby och Tumba. Jag tycker det här är problematiskt eftersom vi har en trafikinfarkt i stora delar av Stockholm. Vi har halter av partiklar, av kväveoxider, av föroreningar som överskrider vad vår hälsa tål. Ibland överskrider de till och med de gränsvärden som är satta i lagstiftningen. Och självklart kommer en sån här attraktionsmagnet generera mer trafik, och från det perspektivet så är det här en fullständig felplanering tycker jag. Botkyrka kommun har fått pris för sin klimatstrategi och sitt miljöarbete. Sedan många år tillbaka mäter kommunen luftkvaliteten i Botkyrka som en del i sin miljöövervakning. När man gjorde mätningar i Alby 2010 klarade man inte miljökvalitetsnormen som är till för att skydda människors hälsa. Dessutom överskreds värdet för kvävedioxid 724 gånger, står det på Botkyrkas hemsida. Hur påverkar det trovärdigheten för klimatstrategin? Där har ju vi lagt ut en färdriktning hur vi ska jobba de kommande 30 åren, och vi ska vara fossilbränslefri både kommunal organisation och kommun och klimatneutral kommun och så. Så vi har ju höga målsättningar, och det är därför det är så viktigt för oss att familjeparken, att det verkligen blir en grön familjepark och att utformningen blir klimatsmart, att man använder byggteknik och så på ett sånt sätt så att man kan dra nytta av alternativa energikällor och solenergi och liknande. Naturskyddsföreningen är inte på något sätt emot en utveckling av nöjesverksamhet, av sånt som människor tycker är roligt. Jag tycker själv att det finns värden i familjeparker av olika slag. Men de måste ju lokaliseras på ett sätt så att man inte förstör höga naturvärden, så att man inte genererar ökade utsläpp i en tid när all forskning, alla politiska överenskommelser visar att utsläppen måste minska. Vi är ett jättestort land, och då måste det vara enkelt att hitta en annan lokalisering än ett väldigt värdefullt eklandskap som har höga kulturhistoriska värden, höga naturvärden. Där har vi också, tycker jag, fruktbara och bra diskussion med olika intressenter, och där välkomnar jag också Naturskyddsföreningens
kunskaper inom området så att vi kan ha en bra dialog. Jag tycker att det här projektet, om man nu tittar på vilka lokala kommunala miljömål som finns, så förstår inte jag hur man får ihop ekvationen. Man talar å ena sidan om att värna naturen, det finns imponerande program. Man talar om en snabb minskning av utsläppen, fossilbränslefritt på sikt, vilket är jätteviktigt och jättebra. Men hur passar den här parken, den här verksamheten in i förhållande till de målen? Jag ser ingen logik i det hela. Om man drar ut linjen som vi måste följa för att klara de ambitioner som finns, så blir den här parken ett cementerat stopp på den utvecklingsvägen. Familjeparken i Botkyrka kommer att ta omkring 10 år att bygga. Trafikutsläppen kommer att öka och bullernivån blir högre. Det i sin tur kommer att öka stressen på människor och djur och hota den biologiska mångfalden. Dessutom hamnar bygget i konflikt med de riksintressanta fornlämningarna i Hågelbyområdet och med strandskyddet vid sjön Aspen. Ytterst är Hågelbyprojektet en fråga om att ta ett långsiktigt ansvar, politiskt, miljökulturellt och ekonomiskt. Frågan är vem som ska ta det här ansvaret. Vem återställer landskapet om familjeparken blir en flopp? Vem betalar om den går i konkurs? Kommunen? Idégrundaren John Lindgren? Eller du? Ja, det är en jättebra fråga, men jag hoppas naturligtvis att den inte ska behöva inträffa. Men det är viktigt att ha en beredskap för det. Så det, nu kommer det ju tecknas olika typer av avtal här i vår som också kan reglera det under själva byggtiden och så. Och de avtalen, de är inte färdigskrivna än och de är inte heller behandlade av Botkyrkas kommunfullmäktige. Men det är jätteviktigt att man vet vilka kostnader man har för saker och ting och vem som i så fall också ska stå för dem i slutändan om det är så att det visar sig att projektet blir fel. När jag har sett det nu så tycker jag det är synd och förstöra det här där man kan gå lugnt och stilla, inga bilar, inget jag är emot det här liksom, där det görs att man måste göra massa aktiviteter. Det här kan man gå lugnt och stilla, hälsa på djuren och njuta av naturen. Enkelt, tycker jag. Man behöver det inte så upphåsat, man kan bara strosa runt den. Det är vad jag vill inte ha en parkeringsplats. De har andra planer för det här, om de bygger nöjesparken. Då vill de inte ha hästarna. Så vi vill absolut inte ha nöjesparken. Nej, vi tycker det är ett otroligt fint ställe här. Det är nära, det är kommunalt. Mässigt så är det rätt att ta sig hit. Jättefin natur, så det känns jättetråkigt om de ska verkligen förstöra det. För min skull så behövs det inte något vattenland. Och karuseller kan vi ju åka på Gröna Lund.